Men grejen är att Robert Blomberg pratade jättemycket och han fyllde Globen och jag tänkte att någonstans där, kanske hur som helst. Den här låten heter Prinsessan av Peking. Ner under rälsen, tre kvarter bort, förbi fotbollsplanen, bredvid en glasskiosk. Bott där igen, men det vet jag först nu. Var runt hela världen och sökt inte som är du. Snyggaste tjejen i tredje ring, i skolkatalogen var du tatuering. Kände igen den och dig på vernissagen. Fint ska du vara, du är finast av alla. Köpenhamn eller Malmö blev frågan, inte om det var självklart att åka. Fast vi bara känt varann i elva timmar. Danskarna verkar ha låg självkänsla, för alla expediter var trevliga. Men ingenting någonsin har rört mig mindre. Får ni nykär i det att vi höll på stragen. Turister, allt handlar om tajming och vi hade tur. Rätt tid och rätt plats för båda.